nästan framme vid Arlanda typ om 20 minuter. Linda och Emma. Hej. Lin. De mest roliga människorna. Åh, hey. Oh, det där är Frida. Vilken fin. Lämna ryggsäck. Men jag har inte fått något sån här. Varför har vi specialbagage för? För det är ryggsäckar. Du måste ha ett pass. Jaha. Kan ta bomb. Varför står det Bombay för? Det heter ju Mumbai. Ja, Anna, kan du förklara? Hette det förut? Nej! Nej! Oh, gud! Just nu sitter vi och fikar och Rickard köpt en bok som heter En kortfattad historik om nästan allt. Det känner vi att det är bra, då kan vi typ allt. Så, folk har då ätit, eller druckit juice. Besk latte. Jaha, väldigt besk. Väldigt besk. Panini, ser du lite rester där? Mm. Och lite yoghurt, så det är väl det som händer. Frida, vill du ta över? Vill du ta över bilden? Där borta sitter de och håller på med iPadar. De får inte plats på bordet, de har varit på Starbucks och handla kaffe. Tyckte de var roligt? Jag kände att kaffe inte är bra innan jag flyger för trångt i magen. Då? Det gjorde jag felet förra gången när jag åkte till Turkiet. Då smällde i mig en Starbucks-kaffe. Då fick hon till magen. Mm. Så att du lär av dina misstag? Ja, det är faktiskt. Positivt. Jag bara, nu sitter vi. Emma kör. Nej, och de tjatar om Facebook hela tiden. Framtida människor. Facebook är inte. Varför inte då? Onödigt. Hur ska de göra då? Ska de... Skicka brev. Hoppas ni har det kul på restaurangen. Vad äter ni? Jag tror det låter gott. Jag är hos Katrin. Säg något vettigt nu. Ska vi berätta lite om vad som hände flygresan? Gick bra. Vi åt skitmycket mat. Det var typ så här mat. Tänk på det här ska kunna kanske dras för kommunfullmäktige i så här. Men vi åt mat och sen så hade man precis satt upp det. Då kom de med mer mat. Så åt man det och så kom de med mer och så blev det tyst. Här var läraren. Jag får prata vad de gör vill. Efter det lång no service. Sitter vi nu här på Doas flygplats. Kul att du lyssnar. Ja, men du är inte tråkig när du pratar. Nej, vad då som man fattar någon gång. Jag tar ut pengar istället. Okej, okay, nu går vi här lite. Vi ska växla. Hej, Jacke! Vad är klockan? 04.33. Vi sitter i en taxi. Jag ska ringa. Vi har precis gett två indier massor med pengar. Vi har stannat. Vi åkte 2 minuter och sen var det stopp. Taxichauffören gick ur bilen. Han kan ingen engelska. Vi vet inte vart vårt hotell heter. Vi har försökt tilltala honom och bara säga saker hela tiden. Men han är helt knäppt. Det är varmt. Vi är väldigt trötta. Vi har inte sovit på typ väldigt länge. Linnea har jätteont i magen. Jag är lite paranoid för magsjuka och här sitter vi ändå. Det är jävligt varmt alltså. I vatten. Men det är kul. Det är kul. Vi kommer ihåg när det är 30 minus hemma i januari. Hur varmt det var i den här taxin. Okej, nu har vi hittat bilarna. Henkels och någon tills väska ligger på taket. Vi håller inte i riktigt i samma takt, men det är ju spännande då. Ja. Vi kan inte riktigt köra lika fort. Nej, men det här kommer man ju komma ihåg. Nu kommer man bli stressad när jag kör igen. Ja.
Nu är vi på väg från hotell Unincontinental. Det har varit 15 stycken indier som är till att packa in allting i bussarna. För vi ska direkt till tågstationen sen. För nu ska vi på turistattraktioner. Så här tror jag sitter vi. Hej Kosa! Kosa! Oj, där! Hej, hej! Vilka till Kosa! Vilka tillbaka! Vi bad honom liksom att sätta på radio och vad det är och sånt. Dansa lite. Ja, och vi har precis kommit fram till att det här hade varit Fridas favoritband om hon hade varit indien. Så här. Indien. Motsvarigheten till Westlife. Julia, vart är vi nu? Jag har ingen aning. Men vi är... Vad kan du säga, vad tycker du ser ut som? Yeah. Vad har vi, vad heter det? Julia har fått en bästa kompis. Anna, vart är vi någonstans? Nej, jag har ingen aning, men vi är i någon park någonstans. Det är ingen som har någon aning. Jag frågade Julia, jag frågade... Hängande trädgårdarna. Hängande trädgårdarna. Ja. Vad har vi gjort nu? Vi har ätit middag. På något jätte... Hubcar någonting new. Det var jättegod mat i alla fall. Och nu ska vi snart åka nattåg till Jabalco. Nej, till Indoor. Ja. Jag har fått böter också. 3 gånger. Hur mycket blev det sammanlagt då? Ja, svenska. Hur mycket blev det? 80 kronor. Typ 80 kronor. Så nu har vi inte många pengar kvar. Nej. Nu får vi åka hem. Ja. Vilka böterna? Det var vårt andra hand. Är de här bara jobbar eller? Ja. Kvinnorna? Ja. Var är vi nu Frida? På Bali Institute. Här har vi lite solenergi. Vad heter det? Olika typer av solenergi helt enkelt. Sådär ja. Är du redo? Ja, jag torkar av fötterna. Kolla här, vilket fint. Vilket fint. Vilket fint. Vilket fint. Vilket fint. This one is built rope, no? Wait. In there. Just one night only. A little house.